Chablis och välkomna till en ny vlogg. Jag har nu i flera dagar funderat vad jag ska la för video. Mitt humör har varit väldigt så här fram och tillbaks, så det känns som här kändes konstigt till vlogg. Men jag tänkte, den här kanalen är ju som ändå lite som en dagbok för mig och ett sätt att dokumentera mitt liv. Det är som därför jag har börjat med min kanal. Så då ska vi också dokumentera. Det här är mindre bra, för jag hör ju också till livet. Det är fredag idag och i onsdags så blev jag uppsagd från mitt jobb. Alltså det var lite väntat ändå, så lite hade jag som nog förberett mig i bakhuvud, för vi har haft omställningsförhandlingar och jag vet att vi skulle få svar på onsdag och jag har ju börjat där till sist, så då var det lite sådär att okej, att om de säger upp någon så är det nog säkert jag. Och då i onsdags fick jag då samtalet om att de måste säga upp mig på grund av ekonomiska skäl. Det här har varit lite jobbigt. Jag tänker, det är någon mening med det här också. Jag har ännu mitt andra jobb som tur, så jag får nog lite inkomst. Och sen har jag faktiskt funderat på att jag skulle starta eget företag. Subscribe för att hänga med på en resan, I guess. Just nu känns det skitläskigt. Nej, men det går så det i vågor att jag är jätte så här excited och det här tagga och så det att det är någon mening med det här och det är just så här ska gå bla bla bla, och sen blir det så det att herregud. Nej, men att man känner sig så det dålig och varför skulle någon som vill så jag anställ mig eller använd mina tjänster och... Men det hör väl till processen och det här är ju, det har ju bara gått 2 dagar eller 3 dagar. Så jag tänker att det löser sig med tiden. Jag har ju nog alltid löst sig här. Men det känns nog som enda logiska grejen just nu, just i och med att vi skulle, när vi drömmer om att bo i en van och så här, så då skulle det ju vara optimalt att ha sitt egna och kunna som, när man behöver inte fråga lov av någon att om man kan vara bort eller och så är far ut i världen. Så ja, livet ändras igen. Men som ni ser, jag är träningsklädd. Och här för att träning brukar alltid göra så att det känns lite bättre efteråt. Så därför tänkte jag slå på en YouTube-video så ska jag träna lite. Another bottle of this wine, I'll be up in your space, loving affection. Nothing on me, no, that's not what I need. Maybe on another day, I'd encourage you to make me stay, but maybe I'm just trying to numb my brain and wrap my head around this whole thing. When you're kissing my neck. Vad jag ser. Ser naken ut. Nu tog på mig en tubtopp. Men hur är det med er då? Medan jag tränar här så kollar jag en YouTube-video av Darling Desi som jag gillar. Och se på hans video om ni har gjort det. Ett tips. Hon har gett så fina, estetiskt fina videor och hon har också väldigt bra saker till sig tycker jag. Och den här videon som jag såg nu då så handlar om att hur man överlever vintern och så det. Och hon pratar mycket om just att man kan ju inte förvänta sig samma saker av sig själv och av andra och av livet på vintern som man gör annars. Som just oavsett om man vill det eller inte så kommer den här mörken påverka oss. Allting i naturen sover. Det blir riktigt någonting.
Jag som bara så tankspridd. Överväldigad. Min situation. Och här låtsas jag som ingenting. Jag vet som inte riktigt vad jag ska säga. Jag har som lite... en dålig energi som jag märker. Det är som lite svårt att koncentrera sig på någonting. Jag måste få på möte. Jag återkommer. Det blev lite abrupt avbrott. Just. Be om ursäkt för det. Vi hade ett bankmöte faktiskt. För att vi ska byta bank. Så vi det händer. Öppna upp så här gemensamma konto, gemensamt sparkonto. Och så ja, måste skil iväg på det. Det var nog faktiskt väldigt jobbigt att vara till banken. 70% av min inkomst är bort. Jag vet inte vad som kommer hända, vad jag kommer ha för inkomst. Ingen aning om någonting alls. Så det var faktiskt jättejobbigt. Usch. Men nu ska jag äta matlådor och kolla lite YouTube. Sitter här i pyjamas. Nu då jag är så här arbetslös. Och jag sa ju tidigare att jag har börjat fundera på att starta eget företag. Där ingår också här att jag vill steppa upp mitt egna content. Men här på YouTube och på alla andra kanaler. Så jag har börjat som film mer med den hennan. Eller, no, inte här nu då till YouTube ännu. Men jag tänker nog som också att jag skulle vilja laga hit mer så här bättre kvalitet. Men då igen så är vloggar nice med den här vloggkameran som jag filmar med nu. För då är det som lite... Nu känns mer så det intimt på något vis. Att inte är jätte så är proffsigt. Superbra kvalitet och så är jättenice. Men ja, vi får se om jag hittar på... vad jag hittar på hit. Men nu i alla fall så har jag just spelat in en liten sån här... mysig morgonstunds video som jag ska laga till en YouTube short, kanske upp på min TikTok. Ja. Så här så. Alltså, jag går som inte. Jag strugglar så mycket. Med till block just nu. Klockan är just nu 06:17. Det är lördag. Jag har vaknat så tidigt för att jag ska få till Vasa. Hjälp Rebecka. Det var inte en bra dag igår för mig. Jag var som väldigt ledsen. Det känns som att jag typ lite har varit så det. Sen jag blev uppsatt så det att nu måste jag som sats på mina egna kanaler. Jag börjar tjäna pengar. Jag vet inte när jag får pengarna med. Så jag som bara blivit en sån här stress att jag måste bara utveckla min business och göra något content och som undviker att jag faktiskt är väldigt ledsen över allt det här och typ behöver sörja lite.
Men jag är bra idag att jag slipper ut och träffa Rebecca och jag ska träffa min familj också. Jag tar med er också. Min kompis Rebecca har ju ett inredningsstylingföretag. Inredningsplanering. Hon hjälpte ju, by the way, oss också med vårt hem där i vårt radhus. Där vi bodde. Vi planerade här. Och det var ju supersnyggt. Hon är jätteduktig. Men jag, så jag ska far idag och hjälpa hon. Hon ett det här stället, hon har stylat ett kontor som hon nu då ska ha en fotograf till komma och fotografera. Nu men för att jag behöver flytta möbler och så vidare. Det är som orsaken till att jag får till Vasa. Och då passar jag ju förstås på att ifall träck min familj också. I'll leave a timestamp right now, and if you aren't already subscribed to the podcast, the Influencer Olympics, as some like to call it, super intimate little pre-award and tasty, and I just love it. And also, I just. Nå ja, nu har vi anlänt till Vasa. Alltså, det var nog jobbigt. Häglag. Riktigt spårigt. Och så det. Så fick jag ganska sakta. Men det gick bra, jag lyssnade lite på podd. Jag kan faktiskt rekommendera han det A Better You-podden. Jag tycker det är lite pinsamt att jag hör på han. Jag typ så är en ung kvinna från Vancouver som pratar om hur man så här blir sitt bästa jag och typ romantiserar och så det. Men jag tycker han är väldigt, jag blir på väldigt bra humör och känner mig väldigt så demotiverad av att höra på han det podden. Så därför kan jag rekommendera han. Rebecca skickade just att hon är några minuter sen. Så jag sitter nu och chillar här i bilen. Typ scrollar lite på som är. Det här har bilen i laddning här under tak. Och jag tänkte få ladd här då medan vi håller på. Så behöver jag inte för och ladd sen. Förhoppningsvis. Jag drog lite mer ström. Alltså den här bilen har ju inte världens största akku. Så jag drar lite mer än 50%. Då är sån här dåligt väglag. På sommaren skulle man nog som slippa fram och tillbaks på en laddning. Men nu då är lite dåligt väglag och kallt. Och så här. Så då är det lite andra grejer. Så då måste man. Det är jättedyrt i stan. Om jag står här till 14, kvart före 3, så kostar det 12 euro. Och här är bara parkeringen, sen blir det ju också mer med laddningen då. Men nu ja, det är ju i alla fall mycket billigare att ladda än att jag skulle tanka bensin. Så det är ju jätteskönt i alla fall. Nu har jag varit och hjälpt Rebecca lite möblera. Klockan är 9:30, jag börjar vara hungrig igen för jag åt så tidig frulle. Sen tror jag ska fara och ta en kaffe och lite frukost. Sen ska jag fara efter mina blommor också till Rebecca styling. Jag vet inte om jag filmar någon där bandestyling eller jag tror inte. Det är ju som Rebeccas gud. Så jag tyvärr får inte se något därifrån. Men ni får häng med. Vi gör några renoveringar här. Ja. Shit. Nej.